Tänk dig att kunna uppnå vilket mål som helst. Låter det som en avlägsen dröm? Tänk om jag berättade för dig att det är lättare att bli disciplinerad än du tror. Det kanske går emot allt du hört tidigare. Många får dig att tro att disciplin är något ouppnåeligt, reserverat endast för de starka, för de som föddes med övermänsklig beslutsamhet. Men tänk om det fanns en enklare väg, ett sätt att göra disciplin till något naturligt som vem som helst kan uppnå utan lidande. Vi lever i en tid där framgång verkar vara exklusivt för några få utvalda. Har du tänkt på det? Medan vissa lyckas behålla fokus kämpar de flesta en förlorad kamp mot prokrastinering, brist på motivation och en konstant känsla av nederlag. Men det finns en utväg. Och den är inte så komplicerad som det verkar. Disciplin handlar inte om att vakna klockan 5 varje morgon eller tvinga sig själv att arbeta tills man är utmattad. Faktum är att disciplin kan vara enkelt. Och det bästa av allt, du kan börja tillämpa det i ditt liv idag. I den här videon kommer jag att visa dig exakt hur du gör det. Och tro mig, om du tillämpar det jag lär dig kommer disciplin att bli din största allierade. Är du redo att upptäcka hemligheten? Fortsätt då att titta och förbered dig på att förändra ditt liv. Disciplin besegrar motivation. Motivation är det bränsle som får oss att vilja kliva ur sängen på morgonen, full av energi och syfte. Men vad händer när den försvinner? Vad finns kvar då? Disciplin. Skillnaden mellan vinnaren och förloraren är enkel. Vinnaren fortsätter att kämpa även när det inte finns någon motivation, medan förloraren ger upp. Disciplin, till skillnad från motivation, är solid. Den bygger inte på tillfälliga känslor. Det är den tysta kraft som med tiden bygger en kraftfull strategi för att övervinna dagliga utmaningar. Tänk dig en toppidrottare. Hon tränar inte bara de dagar hon känner sig motiverad. Hon går upp tidigt, i kyla, trött och beger sig till träningsbanan. Det är inte viljan att vinna som driver henne dessa svåra dagar, utan disciplinen. Hon vet att utan den skulle hennes motståndare få övertaget. Disciplin är det som placerar vinnaren i täten, alltid. Den som förstår detta skapar en ovärderlig fördel gentemot den som enbart förlitar sig på motivation. Och vet du vad som är mest intressant? Disciplin är en färdighet, inte en talang. Det betyder att vem som helst kan utveckla den. Det spelar ingen roll om personen har misslyckats tidigare eller känner att hon inte har samma styrka som andra. Disciplin är som en muskel, och som sådan kan den stärkas med tiden. Och ju mer du tränar, desto lättare blir det att vinna varje inre eller yttre kamp. En effektiv strategi, utan tvekan. Å andra sidan fluktuerar motivationen. Den finns där när saker går bra, när belöningarna verkar nära. Men när tiderna blir tuffa kan den vara den första att lämna slagfältet. Det är då disciplinen träder in, som en orubblig klippa. Den som vinner är den som stannar kvar, som fortsätter att kämpa vid varje nederlag, vid varje svårt steg. Fokus och självkontroll är vinnarens vapen. Ett bra praktiskt exempel. Tänk på studenten som vill klara en tuff tentamen. De första dagarna är hon full av energi, men efter några veckor försvinner entusiasmen. Vad kommer att få henne att fortsätta plugga? Disciplin. Hon kommer att gå upp tidigt, gå igenom sina anteckningar, lösa problem, dag efter dag, utan att vänta på en dos motivation. Det är så hon förbereder sig för att lyckas. I slutändan är det den disciplinerade ansträngningen som gör henne till vinnare, medan förlorarna sitter och väntar på att viljan ska komma tillbaka. Så den stora frågan är inte om du är motiverad, utan om du är disciplinerad. För motivationen kommer och går, men disciplinen, när den är väl uppbyggd, stannar kvar. Och genom att förstå detta börjar du redan skapa en fördel inför nästa fas. Att lyckas med de svåraste uppgifterna, de som många undviker på grund av bristande viljestyrka. Varför göra de svåra sakerna först?
Känner du till den där känslan av att utföra en svår uppgift direkt på morgonen? Det är inte lätt, men det ger en betydande fördel. Att göra de svåra sakerna först är en strategi som skiljer vinnare från förlorare. När du väljer att ta tag i de mest utmanande uppgifterna tidigt får du ett övertag över osynliga fiender som prokrastinering och bristande fokus. De som väntar på det rätta ögonblicket för att möta sina största utmaningar blir ofta offer för sin egen passivitet. Sanningen är att när du tar itu med de svåraste uppgifterna direkt förbereder du dig mentalt för att klara resten av dagen. När du gör något obekvämt medan andra fortfarande ligger i sängen ligger du redan steget före. Författaren Brian Tracy kallar detta för att äta grodan, det vill säga att börja dagen med att hantera den mest obehagliga uppgiften. Detta skapar en känsla av tidig seger, en seger som driver resten av dagen framåt med större lätthet. Vad ska man göra först, det du undviker mest? Den där viktiga presentationen på jobbet, det där svåra samtalet med en kund eller till och med det där krävande träningspasset tidigt på morgonen. Ett bra praktiskt exempel. Tänk dig att gå upp tidigare för att springa. I början kämpar du mot lusten att stanna kvar i sängen, men när du avslutat träningen försvinner känslan av nederlag och känslan av att vara en vinnare följer dig under dagen. Att vinna de små striderna tidigt förbereder dig för de större som kommer. Att göra det svåraste först handlar inte om masochism, det handlar om strategi. Föreställ dig att du ligger steget före ditt team, vinner på jobbet medan andra fortfarande planerar hur de ska börja dagen. De svåra uppgifterna kräver engagemang, men när du avslutar dem blir du redan en vinnare medan många knappt har börjat kämpa. Detta skapar en enorm mental fördel där självkontroll och beslutsamhet råder. Det är vanligt att se människor skjuta upp obehagliga uppgifter i väntan på ett mer lämpligt tillfälle. Men vinnare vet att rätt tillfälle är nu. När vi tar itu med det svåraste först undviker vi att bli överraskade av distraktioner eller tidsbrist. Att ägna sig åt det som är svårast innan andra ens hinner tänka på att börja är en osviklig strategi. Känslan av att vinna tidigt driver resten av dagen framåt. Därför är nyckeln till framgång enkel. Gör det som de flesta inte vill göra. Medan många väntar på motivationens impuls har du redan vunnit den tuffaste striden och det placerar dig i en fördelaktig position. Och precis som i föregående ämne förstärker detta tillvägagångssätt vikten av disciplin. Det är trots allt denna disciplin som driver dig att möta de svåraste utmaningarna först, vilket banar väg för att utveckla en allt mer motståndskraftig mentalitet. Disciplin som en muskel. Disciplin är som en muskel. Ju mer du tränar den, desto starkare blir den. Precis som med fysisk träning bygger du inte styrka över en natt. Det krävs ständig hängivenhet, fokus och beslutsamhet. Skillnaden mellan den som vinner och den som förlorar är enkel. Vinnaren förstår att varje liten ansträngning räknas. Hon vet att hon, även i de små dagliga striderna, utvecklar något större. Till skillnad från förloraren, som ger upp vid de första svårigheterna, pressar vinnaren sig lite längre varje dag. Föreställ dig att din disciplin är som uthållighetsträning. I början verkar det svårt, tröttsamt, till och med smärtsamt. Men med tiden blir denna uthållighet ditt hemliga vapen. Det är inte så att uppgifterna blir lättare, det är du som blir starkare. Precis som en idrottare gradvis ökar sin belastning, växer din förmåga att behålla fokus på utmanande mål. Den dagliga kampen kan verka liten, men varje framsteg är en seger som bidrar till slutresultatet. Att träna disciplin innebär att upprepa små handlingar dagligen, även om de verkar obetydliga. Det kan vara något så enkelt som att vakna vid samma tid varje dag, organisera sitt skrivbord eller följa en läsplan. Genom att göra detta börjar du bygga en solid grund. Så småningom blir dessa små segrar en källa till självförtroende.
och det reflekteras i alla områden av livet. Strategin är tydlig. Ju mer du övar din disciplin, desto mer orubblig blir du i motgångar. Tänk på stora ledare och entreprenörer. Skillnaden ligger inte i frånvaron av utmaningar, utan i förmågan att möta dem utan att förlora kontrollen. De vet att disciplin är deras största allierade. På samma sätt som en bodybuilder inte lyfter lätta vikter för evigt, vet vinnaren i livet att genom att träna sin disciplin förbereder hon sig alltid för att bära större ansvar. Det är det som skiljer de som vinner från de som ger upp. Att träna disciplin är dock inte något som syns på kort sikt. Precis som på gymmet syns inte resultaten den första dagen. Men med konsistens börjar resultaten visa sig. Det är det där lilla beslutet att kämpa mot latheten, att engagera sig när entusiasmen inte längre finns. Det är dessa ögonblick som verkligen formar en vinnare. Förloraren, å andra sidan, överger träningen halvvägs och utvecklar därmed aldrig disciplinens kraft. Med tiden blir ansträngningen att träna din disciplin en vana, och det är då magin händer. Du kommer inte längre att kämpa mot bristen på vilja. Det som var svårt är nu en naturlig del av din rutin. Och med varje vunnen kamp stärker du denna muskel, blir allt mer förberedd för de större utmaningar som ligger framför dig. Och när vi talar om utmaningar finns det en sak som stör många människor: prokrastinering. Prokrastinering är kostsamt. Prokrastinering är en lömsk fälla som stjäl din tid och, viktigare, din potential. Den verkar harmlös, som att skjuta upp en enkel uppgift, men det är där faran ligger. Varje gång du prokrastinerar distanserar du dig från de små segrar som kunde ha lett dig till den stora framgången. Förloraren ger efter för denna frestelse, medan vinnaren kämpar emot den. Hon vet att varje uppskjuten uppgift är en förlorad möjlighet att växa och vinna. Tänk dig att du behöver göra något enkelt, som att diska eller svara på e-post. Att skjuta upp dessa små uppgifter verkar harmlöst, eller hur? Men över tid ackumuleras dessa beslut. Det som var en liten distraktion förvandlas till ett berg av sysslor, vilket skapar en känsla av nederlag. Vinnaren, å andra sidan, förstår värdet av att agera omedelbart. Hon vet att om man skjuter upp saker, bara ökar tyngden av uppgifterna och gör dem svårare att utföra. Ett bra praktiskt exempel är när du har ett viktigt projekt att leverera på jobbet. Ju mer du prokrastinerar, desto mindre tid har du att göra ett bra jobb. Detta skapar stress och press, vilket resulterar i en prestation under förväntningarna. Vinnaren däremot attackerar uppgifterna från början med disciplin och fokus. Hon undviker prokrastineringsfällan och förvandlar därmed små handlingar till en kraftfull vinnande strategi. Det intressanta är att prokrastinering inte bara förbrukar din tid, utan också din mentala energi. Du tänker ständigt på uppgifter du borde göra, vilket tömmer din motivation och hindrar dig från att fokusera på nya mål. Förloraren är alltid fast i denna cykel, medan vinnaren bryter den med självkontroll. Hon gör det som behöver göras, även när hon inte har lust, eftersom hon förstår att denna kamp mot prokrastinering är en strid som måste vinnas dagligen. Och denna kamp mot prokrastinering behöver inte vara storslagen. Den börjar med små handlingar, något så enkelt som att organisera ditt skrivbord, ringa det där samtalet du skjutit upp, eller börja läsa en bok som har varit på din lista länge. Dessa små segrar sätter dig på rätt spår och skapar en snöbollseffekt. Prokrastinering besegras genom den enkla handlingen att börja, och varje steg du tar i rätt riktning stärker din disciplin. Därför, om du vill vinna, är det avgörande att identifiera var prokrastineringen hindrar dig. Vänta inte på ett ögonblick av motivation. Gör istället det som behöver göras nu. Med varje avslutad uppgift kommer du inte bara närmare ditt slutmål, utan stärker dig också inför kommande utmaningar. Och när vi talar om kommande utmaningar kan nästa steg för att säkerställa konsistens och framsteg
vara att sätta små dagliga mål, de så kallade icke-förhandlingsbara. Icke-förhandlingsbara rutiner. Att ha små dagliga mål som du aldrig missar är en av de mest kraftfulla strategierna för att lyckas i livet. De icke-förhandlingsbara är de uppgifter du utför oavsett hur du känner dig. Trött, omotiverad eller upptagen. De är som små byggstenar som över tid bygger en solid grund för framgång. Vinnaren förstår att det är konsekvensen i de små sakerna som skiljer segraren från förloraren. Dessa icke-förhandlingsbara kan vara enkla, men deras dagliga upprepning skapar disciplin och fokus. Tänk till exempel på något så grundläggande som att läsa 10 sidor i en bok varje dag, träna i 30 minuter eller skriva en tacksamhetslista varje kväll. Efter några månader blir dessa små handlingar sammanlagt ett kraftfullt verktyg för personlig utveckling. Det är så vinnaren bygger sin framgång, med hängivenhet, beslutsamhet och disciplin i de små sakerna. Hemligheten ligger i att inte låta en enda dag gå utan att uppfylla dessa åtaganden, hur små de än må verka. Genom att göra detta eliminerar du utrymmet för ursäkter och skapar en struktur som gynnar kontinuerligt framåtskridande. Förloraren kan hävda att hen inte har tid eller är för trött, men segraren fullföljer helt enkelt sina mål. Hen förhandlar inte med sina uppgifter. Hen vet att varje dag räknas och det är denna disciplin som ger ett försprång gentemot konkurrenterna. Vill du ha ett praktiskt exempel? Tänk på någon som lär sig ett nytt språk. Att ägna 15 minuter varje dag, utan undantag, ger mycket bättre resultat på lång sikt än att studera i timmar en dag och sedan ta uppehåll i veckor. Denna kontinuitet förvandlar det svåra till det naturliga. Det är denna strategi som gör det möjligt att övervinna prokrastinering och besegra den farligaste fienden, bristen på konsekvens. Skillnaden mellan vinnaren och förloraren ligger i förmågan att förvandla dessa icke-förhandlingsbara till solida vanor. För förloraren är varje ursäkt ett skäl att skjuta upp eller åsidosätta dessa små uppgifter. Men vinnaren förstår att det är summan av dessa små handlingar som bygger stora segrar. Den dagliga kampen handlar inte om omedelbara stora prestationer, utan om det tålmodiga byggandet av en stabil väg. I slutändan är det de icke-förhandlingsbara som hjälper till att upprätthålla fokus, självkontroll och disciplin. Med tiden blir dessa små mål en naturlig del av rutinen och resultaten börjar visa sig nästan oundvikligen. Genom att införliva dessa vanor förbereder du dig för större utmaningar, väl medveten om att varje uppfylld uppgift är en seger på vägen mot framgång. Och nu när du är i rytmen, låt oss prata om hur allt detta förvandlas till kontinuerlig tillväxt. Tillväxt genom konsekvens. När du tittar på framgången hos stora ledare, entreprenörer och idrottare blir en sak tydlig. Deras tillväxt skedde inte över en natt. Hemligheten bakom deras framgång är konsekvens. De uppnådde inte monumentala segrar i ett enda slag. Istället gjorde de små framsteg varje dag med bibehållet fokus och disciplin. Det är kraften i att konsekvent ägna sig åt sina mål, ett steg i taget, utan att förlora siktet på det slutliga målet. Konsekvens skapar momentum. Varje uppfylld uppgift, hur liten den än må vara, skapar en slags dominoeffekt som driver på nästa prestation. Föreställ dig en person som bestämmer sig för att träna varje dag. I början kan resultaten vara osynliga, men allt eftersom hen fortsätter börjar fördelarna visa sig. Kroppen blir starkare, sinnet skarpare och disciplinen växer. Förloraren ger upp innan hen skördar frukterna. Vinnaren förstår att varje dag av hängivenhet är en seger som ackumuleras. Att upprätthålla konsekvens är dock inte lätt. Det är här många misslyckas. När resultaten dröjer uppstår frestelsen att ge upp.
Men det är just i detta ögonblick som vinnarna håller ut. De vet att sann tillväxt kommer med tiden och varje dag de håller sig disciplinerade är ett steg närmare segern. Disciplin, tränad som en muskel, är det som håller dem stadiga när motivationen sviker. Ett tydligt exempel på detta kan ses i varje framgångsrik karriär. Oavsett om det är i företagsvärlden, konsten eller idrotten är de som utmärker sig de som har upprätthållit sin hängivenhet i åratal. Tänk på stora namn som Michael Jordan eller Serena Williams. Båda genomgick långa perioder av träning och utmaningar innan de blev de mästare vi känner till. Deras segrar hände inte av en slump, utan genom ett dagligt och orubbligt engagemang för sin egen utveckling. Tillväxt genom konsekvens handlar inte bara om att nå stora mål, utan också om att vara trogen de små målen som leder dig dit. Ofta verkar utmaningarna oöverstigliga i början, men allt eftersom du håller fast vid dem blir de lättare att övervinna. Förloraren ser hindret och ger upp. Vinnaren ser samma hinder, men med fokus och beslutsamhet övervinner hen det ett steg i taget. Och det är just detta som skiljer dem som når framgång från dem som faller längs vägen. Konsekvens förvandlar svåra uppgifter till rutinmässiga prestationer. Det är den som stärker disciplinen och förbereder dig för att övervinna alla utmaningar som kommer i din väg. Och när vi talar om att övervinna utmaningar är detta en avgörande punkt för den som vill förvandla disciplin till en verklig livsstil. Är du redo att ta nästa steg? Efter att ha tagit till dig all denna kunskap är den verkliga frågan: vad ska du göra med den? Om du fortsätter på samma väg som alltid är det troligt att resultaten inte förändras. Men om du bestämmer dig för att tillämpa allt du har lärt dig här kan ditt liv förändras en gång för alla. Disciplin är ingen gåva reserverad för några få, och det vet du redan. Det är en muskel som kan tränas, stärkas och formas. Så varför inte börja nu? Nu när du vet hur enkel disciplin kan vara, varför inte ta det första steget? Lämna en kommentar om hur du tänker implementera detta i ditt liv. Låt oss prata om det. Se videon om passivitet som visas på slutskärmen. Och glöm förstås inte att prenumerera på kanalen och aktivera aviseringar. Här bygger vi en väg till seger och jag vill hjälpa dig att nå dit. Tillsammans kan vi övervinna alla hinder. Tills nästa video.